Right, kvällens co-main event. Blinka inte, mina damer och herrar. En otrolig längdskillnad. Det blir en utmaning för Ovsiani att ta sig in. Oj. Den sparken satt rakt på hakan. Träffade dock kanske lite mer med tåna. Ovsiani stängde distansen där. Bare knuckle boxaren hamnade dock underst i full mount. Ja, nu får han käka armbågar. Ja, ett snabbt avslut. Arlind Berisha armbågade sig till ett avslut i första ronden. Ja, det gick väldigt fort. Stort grattis till Arlind Berisha. Jag såg inte riktigt liksom detaljerna där, men armbågarna såg riktigt jobbiga ut. Ja, jag tror att han fick ett cut där till och med, Dominik Ovsiani. Okej, mina damer och herrar, den här matchen har stoppats av domare Kevin Tataki i 53 sekunder in i den allra första ronden. Till vinnaren på teknisk knockout, Arlind Berisha!